Hej! Vi går vidare med ekvationssystem och här ska det då handla om att vi har tre stycken obekanta. För att lösa ett ekvationssystem med två obekanta så vet vi att det krävs två ekvationer och på samma sätt så krävs det tre ekvationer när vi har tre obekanta och här har vi då ett exempel. Hur bär vi oss åt? Vi ska på något sätt kombinera de här tre ekvationerna. Jag väljer här substitutionsmetoden till att börja med därför att här är det ju enkelt att lösa ut xet i den första ekvationen. Jag låter de andra två stå som de är. Men här får vi alltså att x är y plus z. Jag kallar ekvationerna för 1, 2 och 3 och talar om här att jag sätter in ekvation 1 i 2 och 3. Det betyder att x här byts ut mot y plus z y plus z plus 2i minus 2z är 10. står det då. Och x där byts ut mot y plus z. 2 gånger y plus z plus 3y är 13. Och jag ser att här har jag alltså omvandlat mitt ekvationssystem med tre obekanta till faktiskt ett ekvationssystem med två obekanta, två ekvationer. Och nu jobbar jag vidare med dem precis som jag brukar. Första steget är ju att göra en förenkling. Jag ser att i den övre ekvationen har vi 3y minus z är lika med 10. I den undre ekvationen multiplicerar vi in 2 och får 2y plus 2z plus 3y är 13. Och Ytterligare förenkling av den andra ekvationen ger då att 5y plus 2z är 13. Tittar vi nu på de här så kan jag välja mellan substitutionsmetoden eller additionsmetoden. Och jag tänker mig att jag multiplicerar den här med 2 så att jag får minus 2z. Då kan jag använda additionsmetoden. och Då får jag i den övre ekvationen 6y minus 2z lika med 20. Och den undre ekvationen är ju då oförändrad. Nu ska jag addera de här och får då att 11y är lika med 33, det vill säga y är lika med 3. Då vet jag y och har nu att bestämma z. Och det gör jag med någon av ekvationerna här. Jag väljer den där och om att jag, eller kallar den för fyran och talar om att jag sätter in det här i fyran och då blir det 5 gånger 3 plus 2z är lika med 13. det vill att 2z är lika med minus 2 blir det ju då. 13 minus 15. Och z är alltså lika med minus 1. Nu har jag bestämt de två utav de tre obekanta och har kvar att bestämma x. För att kunna göra det då måste jag backa tillbaka till de första ekvationerna där x fanns med. Så jag backar tillbaka här och ser att där hade jag till exempel att x är lika med y plus z. Verkar enkelt. Jag sätter alltså in det här i ettan. Får x lika med y plus z lika med 3 plus minus 1, det vill säga 2. Och jag är då färdig och kan slå fast här att lösningen till mitt ekvationssystem är det här. x är lika med 2 y är lika med 3 och z är lika med minus 1. Jag tar nu och snabbt repeterar vad vi egentligen har gjort. Jag hade mina tre ekvationer här från början. Jag såg att x är lika med y plus z. Det är väldigt enkelt att byta ut x i de andra två så jag väljer först att eh, sätta in 1 i tvåan och trean och fick de här två ekvationerna som jag kunde förenkla på det här sättet. Och sen multiplicerade jag den övre med två för att kunna använda additionsmetoden, vilket jag gjorde sen. 11y 33 och jag fick mitt y-värde och satte in det i en av ekvationerna. Jag valde fyran där. Och får ut mitt z och i sista steget så sätter jag in både y och z i den första ekvationen som var x är lika med y plus z. Och därmed har jag bestämt värdet på alla tre variabler.